Jag tror Göran har vet säkert det. Jag tror han ligger ute 70 dagar. Det är ju under Nu ska vi titta. Ja, först hade jag ju hand om alldeles stöten där då, och sen så gick jag ut till dagvården för mitt hjärta krånglade lite och sådär då. Så att, voilà, fina får. Kolla svansen när jag går. Oj. Det är väldigt.